Det var generalrepetition och uppsjungning på en gång. Jag hörde den i bilen när jag satt och väntade på bussen förut. Men den är fantastiskt fin faktiskt. Väldigt vacker och bra innehåll. Alltså det passionsdramat handlar om. Men i början på sången så var det att Jesus han såg med blicken på oss människor. Det är så här jag ska ta lite, vi snuddade lite förra veckan med en person som jag har läst om i Bibeln. Som är jättekänd förstås. Och ni hör direkt den där när jag säger han heter Simon. Och något mer namn. Simon Petrus heter han. Simon Petrus. Han heter Simon från början. Barjonas son. Pappa till Jona. Son till Jona helt enkelt. Simon. Han blev kallad som nummer två av Jesus. Den första som blev kallad av Jesus att följa honom, det var Andreas. Det var brorsan. Och Andreas har en egen predikan. Andreas, han står det, tog med sin bror till Jesus. Han hade den egenskapen som vi alla borde ha egentligen om man tror på Jesus. Att han tog med sin bror till Jesus. Och så står det att Jesus, han kallar på de här. Och säger, kom och följ mig, för jag vill göra er till människofiskare. Det var den enkla kallelsen. Jag tror att ryktet hade gått lite innan vem Jesus var någonstans. Var för en. Men nu kommer han så gåendes där på stranden och säger bara de enkla orden. Kom och följ mig, för jag vill göra er till människofiskare. Det står de i evangelierna här, i Matteus, Markus, Lukas, Johannes. De fyra evangelierna står det att Jesus kallar på lärjungarna. Och de två första var så Andreas och Petrus. Och sen kommer Jakob och Johannes och så kommer hela drösen sen av 12 stycken. Sen står det om Petrus då att han följer alltså med i Jesu verksamhet i 3 års tid. Händer det så mycket saker som det står om i evangelierna. Läs evangelierna om och igen ska ni se. Att Jesus gör mirakler, han hela sjuka, han kallar på människor att följa honom, prättar om pappa i himlen. Hans verksamhet går ut på att kalla på människor. Men också mycket stor bit var faktiskt att bota sjuka. Men när de här 3 åren har gått ungefär, vet ni, då, om man läser om evangelierna, så vet ju ni om att Jesus blir tillfångatagen. Han blir tillfångatagen. Och nu ska vi se igen då på Petrus. Som kan vara lite som oss nästan. Det går lite upp och ner kanske kan man tycka. Men hans liv var ju lite ner och sen upp igen. Och då är det så att först och så står det om Petrus. När Jesus blir tillfångad. Strax innan så säger alltså Jesus så här de här orden. Att ni kommer faktiskt att förråda mig. Ni kommer liksom att lämna mig, säger Jesus. Men Petrus då, han var ju den här så impulsiv, vet ni, och som han, inte jag säger han, glöm det. Han överskattar sig själv, Petrus. Det står i Markus evangelium till exempel, kan man läsa Markus kapitel 14 och vers 29. Då sa Petrus till Jesus, även om alla andra överger dig så ska jag inte göra det. Han var styv i korken där verkligen. Han var så fast besluten att han hade lämnat allt och följt Jesus. Och han sa, ja, om alla andra gör så inte jag. Han var helt övertygad om det. Sen flyttar vi fram en liten snutt till. Och då är vi framme när Jesus kommer. Han är med lärjungarna. Här i Getsemane trädgården. Jag har ju varit nere i Israel och sett det här. Trädgården som är där nere i Getsemane trädgård. Det är inte så stor yta egentligen. Utan det är några riktigt gamla olivträd där som är ett par tusen år gamla minst. Men där någonstans var Jesus med lärjungarna. Och då kommer de alltså och först är det så här.
som nummer två egentligen på den här stegen neråt för Petrus, så är det så att han är ganska mänsklig, Petrus. För han sov när han skulle be. Markus 14 och 37. Vi är fortfarande i Markus 14 och så 37 då, så står det. När Jesus kom tillbaka fann han att de sov. Då sa han till Petrus: Simon, sover du? Eller sa han: Simon, sover du? Eller sa han, tror ni? Sover du? Eller sa han, tror ni? Kunde du inte hålla dig vaken en enda timme? Sa han så, eller? Jag sa: kunde du, snälla Petrus, kom igen nu. Jag vet hur det är, jag är trött jag mig ibland. Så kanske han sa Jesus. Jag vet inte vilken ton han la där i frågan och i beskyllelsen där liksom. Men han var mänsklig. Och här var det så tyngt av bedrövelse och frågetecken. Och vad som hände liksom? Ja. Jag gick bibelskolan i Berkasäby, vet ni, första året. Och då bodde jag tillsammans med en kille från Skåne. Rumskompis. Och jag ville ju så gärna be. Men det var så svårt, tyckte jag, att be när han var i rummet också där. Vi delade ju rummet. Och, man gick ju bad jämt nästan i bibelskolan. Men när han var inne i stan en dag, åkte in till stan i alla fall med sina andra kompisar, och då tänkte jag passa på. Så jag slängde på knä där i mina vackra rutiga pyjamasbrallor där vid sängkanten och bad. Men som Petrus gjorde, så somnade jag med förstås. Och där låg jag och snarkade och sov vid sängkanten. Och så kommer han hem tillbaka igen, min kompis där, med ett gäng till in i rummet där. Och vet du vad de gjorde? De tog kort på mig. Och sen när det var julfest, de sa inget då, men det var julfest sen, så jag gjorde de ett bildspel några stycken. Och där kommer kortet upp när Magnus ligger på knä där med sina pyjamasbrallor vid sängen och sover. Ja. Och alla gapskrattar åt mig. Det var ju egentligen en rolig grej, men ändå lite allvarsam, för jag ville ju så gärna be. Men jag somnade. Och så var det så här, förr i tiden, hoppas att det bets mycket fortfarande, men då hade vi bönemöten i Sion i lilla salen. Det var knökafullt. Knäbönemöten, bön till midnatt och många grejer så här. Och jag var också med. Men det var lite jobbigt när det var knäbönemöten, för när de andra ställde sig upp slog jag knä på knät. De tänkte värst vad froma och vad tändan var idag. Men jag låg och sov. Vi stod den där då också. Jag kände lite med Petrus. Och Jesus kanske säger, orkar du inte hålla dig vaken en enda timme? Alltså viljan finns, va? Och det är ändå en poäng att kom igen och grabbar, ni måste be med mig nu. För Jesus visste vad han skulle vara med om. Och här nu kommer de alltså och ska gripa Jesus i ett senare trädgården här. Men då hoppar Petrus fram igen. Den impulsive Petrus. Evangelierna pratar om det här, men bara Johannes skriver att det var Petrus. En annan lärjunge står det på de andra, men Johannes beskriver att Petrus, han flyger fram. Här ska jag inte ta min Jesus. Så han tar svärdet och hugger av örat på soldaten som står jämte där. Malkus heter han. Malkos till och med. Står namn på han. Malkos står det. Han hugger av örat på honom. Och Jesus säger, lägg av Petrus. Stick tillbaka svärdet i skidan. Och de som har lite, jag har en spetsfundig kompis som heter samma som jag, ska inte säga vem det är. Men han är så ordvitsare, så säger, ni får inte åka skidor, säger han. Jag lägger ut på Facebook att åka skidor mycket. Du får inte åka skidor, för Jesus sa, stig svärdet i skidan, sa han. Men det var inte den skidan, det var ju svärdsskidan. Det var svärdet här nere, stig tillbaka svärdet, så sa han till Petrus. Lägg av, för jag hade faktiskt kunnat bett min pappa om hjälp, säger Jesus. Har du glömt bort det, Petrus? Jag hade kunnat bett min pappa om hjälp. Och han skulle skicka hit till trädgården här över 12 legioner änglar till min hjälp. Hur mycket var en romersk legion? Jo, det var 6000 soldater. Vad är 12 gånger 6? Ja, det är ett där matte, så är det inte pinsamt där, men det blir 72, va? 72 000 änglar i den lilla trädgården. Hallå? Och så gjorde han inte det, Jesus. Va? Här hade han ju chansen att knäppa dem på näsan så det bara blåste om det, men han gjorde inte det.
För han visste vad han skulle vara med om. Men det här fattar ju inte de lite nervrädda lärjungarna nu. Och Petrus speciellt, han hugger av örat på en soldat. Lägg av, säger Jesus. Jag skulle kunna gjort så där. Det skulle bli ganska trångt i trädgården, eller hur? 72 000 pers på några kvadratmeter. Då får stapla dem på hög liksom. Ja, men Malkos, vilken story alltså. Han kommer hem till frugan på efter nattpasset liksom. Du, mitt öra, ser du? Det var borta och nu sitter du här igen. Fattar du? Och frun bara, ta vila nu Malkos, det har blivit för mycket för dig nu. Men vilken story. Har du en story eller? Har du fått ditt öra avhugget och fått tillbaka igen eller? Nej. Men du kanske har gjort något annat. Alla vi har en story att berätta om Jesus. Hoppas jag, om du känner Jesus. Om någon frågar dig på gatan här efteråt, tror du på Jesus? Jag vet inte, kanske du säger, eller ja, vet du vad? Jag mötte han förut idag, han är helt fantastisk. Alla vi har någon story att berätta, tror jag. Vi behöver inte vara så drastiskt som att örat flyger av och kommer tillbaka igen. Men det kan vara något annat. Ja. Nästa steg neråt, i alla fall. Petrus, han överskattade sig själv. Han sov när han skulle be. Han stred i egen kraft. Och så övergav han Jesus och flydde. Tillsammans med de andra lärjungarna. Markus 14:50 nu. Han drar han med. När de för bort Jesus. Den här sturske, modige nästan inte alls Petrus. Han flydde han med. Men han flydde inte så långt. Därför att det står nästa steg och fortfarande lite neråt nu. Så står det 14:54 att han följde Jesus på avstånd. Står det. Han följde Jesus på avstånd. Och det förstår jag att Petrus gjorde. Liksom. I denna situation, va? Men ändå är det så att han vågar inte vara steget fullt ut nära Jesus nu. Han vågar inte följa på nära, utan han var på avstånd. En annan lärjunge som det står talas om, fast inte bland de 12, det var Josef från Arimatea, han som ägde graven som de la Jesus i sen efter uppstånd eller efter korsfästelsen. Han står om Josef från Arimatea att han var lärjunge till Jesus fast i hemlighet av rädsla för judarna. Ja, jag har berättat för många om när jag gick i skolan. Jag kämpade verkligen med att jag ville vara en kristen när jag gick i skolan. Och jag hade Jesusmärke på knät och jag liksom försökte verkligen att stå för Jesus. Jag hade en tröja som så Sion brass på armen. Så, ska du brassa va? Var det en som sa till mig då? Nej. Men jag ville verkligen tro på Jesus och stå för Jesus. Men det är inte alltid så lätt. Man kan på vuxen ålder också på arbetsplatsen kanske bli retad, mobbad för att man har en tro. Det är inte så lätt alltid. Jag har bekänt färg på min arbetsplats och det har funkat faktiskt. Jag har fått vittnat om Jesus ganska mycket. Men Petrus följde på avstånd. Josef och Arimatea var lärjunge fast i hemlighet. Jag har berättat förut om att jag hört talas om det var en man och en hustru. Om det var en av dem som faktiskt hade en tro och började bekänna sig och vara en kristen fast i hemlighet för sin man. Om vi säger kvinnan då. Hon låg under täcket och knäppte sina händer och bad. Grejen var den att mannen gjorde likadant på sin sida under täcket. Ovetande som varandra. Till sist så, va? Du med? Ja, så kan det vara, vet ni. Så hittar man tron tillsammans. Petrus följde på avstånd. Och ytterligare i 50 vers 54 så står det då att Petrus kommer lite närmare nu, men han är tillsammans med tjänarna, står det. Han sitter med tjänarna och pratar. Han vågar inte vara nära Jesus. Men han är tillsammans med tjänarna. Det är tvetydigt det där, kan man säga. Det är bra att vi är ute i vida världen, vi är kristna, eller hur? Vi måste ju röra oss bland folk. Där de är. Och leva ut vår tro. Eller bara vara, helt enkelt. Hur känner man igen lärjungarna egentligen? Jo, på att de var följeslagare till Jesus. Det var kännetecknet.
Inte att de hade doktorsexamen och grejer. De var, det kan vara bra det också kanske. Men tvetydigt, han var ute i världen men ändå var han inte inne med Jesus. Det ultimata nedåtgåendet för Petrus det är när han i vers 66 och framåt säger att jag känner inte den mannen. När de frågar honom, vem känner inte du också honom? Har inte du också varit med Jesus? Så står det här i 66, vers 66, 14 och 66. Medan Petrus var nere på gården kom en av översteprästens tjänsteflickor dit. När de fick se Petrus där han satt och värmde sig, såg hon på honom och sa, du var också med den där Jesus från Nazaret. Men han nekade. Jag vet inte vad du pratar om. Jag förstår inte. Han gick ut på yttergården. Då går tuppen. Tjänsteflickan såg honom och sa igen till dem som stod där. Han är en av dem. Men Petrus nekade igen. Strax därefter sa de som stod där återigen till Petrus. Visst är du en av dem. Du är ju Galilea. Men han började förbanna och svära. Jag känner inte den där mannen som ni pratar om. Och strax går tuppen för andra gången. Då kom Petrus ihåg orden som Jesus hade sagt till honom. Innan tuppen gal två gånger ska du tre gånger förneka mig. Och han brast i gråt. Jag hade ju religion i min högstadieskola. Och så hade vi en lärarvikarie en gång. Och han skulle inte varit på den stolen. För han satt och snackade goja om kristen tro i en hel lektion. Och jag satt längst ner. Och det kokade i mig så jag blev galen. Jag var så arg, vet du, men jag vågade inte säga emot. Den där lärarvikarien, han satt där. Och jag bara... Och då vände sig en om framför mig. Så visste om att jag var med en kristen familj. Ska du inte säga emot, du som är kristen, sa hon. Och jag bara... Jag vågade inte öppna mun, alltså. Jag minns en, jag skulle göra om. Förflytta tiden tillbaka nu. Och då ska jag ställa mig upp och... Håll truten här! Man får inte sitta i ett klassrum och snacka goj om kristen tro när man är vikarie. Så gjorde han i alla fall. Men då vågar jag inte. Petrus förnekar Jesus. Och så gav tuppen två gånger. Nu är han på bottenläget i livet. Har du varit på botten någon gång? Jag har också berättat mycket i skolan. Jag har rest runt mycket i skolan och berättat om mig själv. Att jag har sagt här också, tror jag, att jag var minst i klassen. Och jag blev kallad för Drutten för att jag var minst i klassen. Och det var en docka i tv som hette Drutten och jag fick heta Drutten och alltihopa det. Och så var jag inte så bra i matematik heller. Det var ännu sämre liksom. Så jag skulle fram till svarta tavlan och räkna ut ett mattetal. Just jag, av alla människor på jorden, skulle räkna ut ett mattetal. Och jag hatar att stå framför klassen med redovisning och det, vet du. Det var sämre då än nu, för nu ska jag stå och prata lite grann. Men då, och jag räknade i mattetalet hur lång jag var. Jag var inte lång, jag var ju kort. Men jag räknade. Till sist var jag klar i mattetalet. Kan ni se hur lång jag blev? 23 centimeter! Så jag är 23... Det var bottenläget i mitt liv. Magnus Drutten 23 cm. Mindre blev jag inte. Men så växte jag rätt snabbt, förstår ni. För vet ni vad jag heter? Jag heter Magnus. Och Magnus betyder den store. Fick de på knoppen igen. Magnus den store. Fast jag blev ännu större för jag var störst. Jag var uppe i kungars kung. Och han är störst. Ja, i alla fall. Nu är det nere på bottenläget här. Förnekelse och minst i klassen. Nej, men då är det så här, förstår ni. Att hur var det när tuppen gol? När tuppen gol, vad hände med Petrus då? Jo, då kom han ihåg Jesu ord. Att han hade sagt det där. Att innan tuppen gal tvånger ska du tre gånger förneka mig. Så ska det vara. Han kom ihåg orden. Ja, visst ja. Och så kan det vara för oss också, vet ni, att vi blir påminda av den helige ande. Eller av, om vi läser mycket i Bibeln så kanske vi blir, då blir den helige ande ta fram saker. Kommer du ihåg det där du var med om? Kommer du ihåg vad Jesus gjort för dig? Kommer du ihåg? Påminnelsen kommer igång, vet ni. Jesu ord. Han kom ihåg, fast det var tungt. Det var som ett skott rätt in i hjärtat. Men han kom ihåg att han sa det där, Jesus.
Men då blir det så här att han, för nu är stegen på väg uppåt igen, att han ångrar sig och gråter. Han gråter ut sin nöd. Och det får vi också göra ibland om vi tycker det är tungt. Vi har misslyckats i livet. Vi får gråta ut inför Jesus. Inför varandra kanske också, i själavården. Vi får gråta ut. Berätta hur du känner dig. Kom till mig, säger Jesus. Alla ni som arbetar och är betungade. Kom till mig. Jag känner de som går till medium och andra. Betalar dyra pengar för att höra ett medium prata. Men jag sa till vederbörande att det är gratis att knäppa händerna och be till Gud, säger jag. Det kostar ingenting. Det kostar inte 500. Och sen när fortsätter vi i alla fall steget uppåt där. För när de tar Jesus och för ut honom, för bort honom här nu i Golgata-dramat, för bort honom till korsfästelsen, så står det i Lukas 22:61 så här. Lukas 22:61. Lukas 22:61, Lukas evangelium. Att när de för bort Jesus, så vände sig Herren om och såg på Petrus. Och Petrus kom ihåg Herrens ord och att han hade sagt det här till honom. Innan tuppen gav din ska du tre gånger förneka mig. Och han gick ut och grät bittert, alltså. Men Herren vände sig om och såg på Petrus. Ja, jag tycker det är så skönt. Så coolt. Jesus visste. I sången som jag försökte sjunga här förut. Så sjöng hon om Jesu blick. Fäst dina ögon på Jesus. Se in i verkligheten själv. Alla ting runt omkring smälter bort som snö. I ljuset av hans ära och makt. Han såg på Petrus. Och så Markus 16:7 så fortsätter upprättelsen av Petrus. Markus 16:7, att ängeln säger någonting. Och nu är vi faktiskt framme vid efter uppståndelsen. Efter uppståndelsen. Markus 16:7 så står det då den här fantastiska härliga hälsningen. Men gå och säg till hans lärjungar. Och särskilt till Petrus. Han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom så som han har sagt er. Men gå och säg särskilt till Petrus. Att han går före er nu. Hallå, hälsningar till dig idag. Alla som lyssnar. Han går före dig. Han är uppstånden igen nu Jesus. Golgata-dramat. Har han klarat av nu? Han är uppstånden igen, Jesus. Och han går före oss. En församling som vi följer någon. Vi följer Jesus. För han går före oss. Och alla ni här idag får en särskild hälsning av Jesus. Eller av ängeln. Via ängeln. Jesus hälsar via ängeln. Och så vet ni att efter uppståndelsen så kommer Jesus gåendes igen på stranden. Lärjungarna hade blivit deprimerade igen och började kasta ut näten i sjön och ska fiska igen och hålla på. Men Jesus sätter sig ner med Petrus igen nu. Johannes 21. Han sätter sig ner med Petrus. Och så vet ni om, vi behöver inte läsa det här nu då, men ni vet om ni som läser Bibeln, att han får berätta för Jesus 3 gånger att han älskar honom. Det är den totala upprättelsen av Jesus här. Av Petrus. Han får 3 gånger betyga att han älskar Jesus. Istället är det coolt att det är 3 gånger. Tänk om det var 2 gånger. Men det är 3 gånger. För att han förnekar ju 3 gånger. Och får han upprättelse 3 gånger. Och 3:e gången så säger han, blir han nästan ledsen på Jesus, Petrus. Du vet ju om allt, säger han. Lägg av. Du vet ju att jag har dig kär. Och så får han olika uppdrag. För med alla han på bete och så vidare. Alltså tänk er, nu får ni andra vänta en stund. Och så går han åt sidan och sätter sig ner där, kanske på någon strandkanten där. Och Petrus, kom igen då, brorsan, du och jag. Och så pratar han med Petrus och säger, älskar du mig, Petrus? Ja, du vet.
Ja, vilken grej alltså. Vilken grej alltså. Är vi så nära Jesus? Är vi så nära Jesus så vi kan sitta så här, han lägger armen om oss. Kom igen nu, hur är det? Hur mår du då? Jesus, jag älskar dig. Ja. Den fortsätter vandringen för Petrus uppåt här. Och det han får med om hur Jesus faktiskt lämnar lärjungarna på när han far upp till himlen. Apostlagärningarna är inne nu. Femte boken i Nya testamentet. Apostlagärningarna kapitel 1 och vers 6. Så står det Jesu himmelsfärd. När de nu var samlade frågade de honom: Herre, är tiden nu inne då du ska återupprätta riket åt Israel? Han svarade dem: Det är inte er sak att veta vilka tider eller stunder som Fadern i sin makt har bestämt. Men när den helige ande kommer över er ska ni få kraft att bli mina vittnen i Jerusalem, hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. När han hade sagt detta såg de hur han lyftes upp och ett moln tog honom ur deras åsyn. Medan de såg mot himlen dit han steg upp stod plötsligt två män i vita kläder. De sa: Galileer, förstår ni att se mot himlen? Den Jesus som togs upp från er till himlen kan ska komma tillbaka på samma sätt som ni såg honom stiga upp till himlen. Här får alltså Petrus se hur sin älskade Jesus lyfts upp till himlen. Men ni ska få kraft där den heliga ande kommer över er och ni ska bli mina vittnen. Och Petrus, ni vet ju, han tar till sig det här som bara den. Han är som en sugsvamp. Han ville verkligen ha det här Jesus sa. Och så lyfts han ifrån dem. Men han sa: Jag ska komma igen. Det är lugnt, jag kommer tillbaka. Och nu är vi riktigt nära, tror jag, när han ska komma tillbaka. Men lärjungarna, de samlades och ber, vet ni. De ber. Var det 120 personer, vad står det? De samlas och ber i en sal, i över salen. Jag har varit i den här salen också i Jerusalem och sett. Det är inte så stort rum egentligen, så det måste vara knökafullt där inne. Men de bad och längtade och bad. Jag har varit med på många lägerveckor och med barn, vet ni, och sett hur längtan att stå just med frivillig bön och alltihop där. Och man har ropat och får en helig ande och så vidare. Och nu efter då, när man har bett i de 10 dagarna, så kommer en helig ande. Som ett dån av en stormvind in, man. I Jerusalem där. Det stormar värre än vad det gjorde ute nu här i natt. Oj, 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 oj. Och Petrus, den här impulsive, fege, jag vet inte vad han var för någonting. Han kliver fram, vet ni, och predikar. Så 3000 blir omvända på en dag. Frälsta och döpta och så var igång verket. Den första kristna församlingen föds i Jerusalem. Och Petrus, klippan, får den som leder verket. Fantastiskt. Och så kan vi läsa hela apostlagärningarna. Petrus, Jakob och Johannes och de andra planterar verket, väckelsen sprider sig. Och jag vet inte om det stämmer uttaget, men jag har hört en siffra att man skulle tro att det var massor av människor. Fast det var förföljelse så var det massor av människor som gick med i församlingen i Jerusalem. Och det var runt 100 000 ett tag. Jag vet inte om det stämmer, men jag har hört den siffran. Att det var otrolig väckelse. Trots förföljelse, fängelse. Det struntar Petrus i nu. När han förnekade honom, då var han rädd. När de tog hans Jesus. Och förvirrad. Men nu var han stark. Han hade fått en helig ande i sitt liv. Och då var det bara, wow! Läs hela apostlagärningarna. Sen är det så här att Petrus ungefär 60, 65, 67 någonstans efter Kristus då. Så tar han sin penna och skriver. Han skriver 2 stycken brev. Första och andra Petrusbrevet. Och det är så mycket innehåll. Och jag kan inte ta allt det nu förstås. Men det är så mycket innehåll. Men han har fortfarande blicken mot målet. Det står att han... Det är inte som somliga säger. Men han dröjer för er skull eftersom han vill att så många som möjligt ska få tid att omvända sig.
Jag har också sagt det förut och vittnat om det, att jag fick i mig det sen jag var liten. Vi var på så kallade arbetsveckor, evangelisationsveckor. Vi var i Ljusne i Hälsingland. Och fast jag var en feg liten fjärt så skulle man fram mig och vittna. Och jag hade ångest hela natten här för mig, men jag stod där och vittnade i alla fall. Och så läste jag andra Petrusbrevet, kapitel 3 och vers 8. Jag läste det igen. Andra Petrus 3 och 8. Så står det: men en sak får ni inte glömma, mina älskade. För Herren är en dag som tusen år och tusen år som en dag. Herren dröjer inte med att uppfylla sitt löfte, så som en del menar. Nej, han har tålamod med er, eftersom han inte vill att någon ska gå förlorad, utan att alla ska få tid att omvända sig. Det läste jag då. Jag var 14 år, tror jag. Jag var 16 år gammal. Jag var för lite för att få det med egentligen, men jag fick dispens. Jag ville också vittna om Jesus. Och så berättade jag det där för pensionärerna där på ett ålderdomshem, minns jag. Jag hatar reklam på tv. Kanske andra gör också, jag vet inte. Jag bytte kanal då. Eller så... Jag har gjort listan lång på grejer jag inte ska köpa. All reklam som kommer ska jag inte köpa. Jag blir så sur. Men så säger jag, är det en reklam som de tjatar om, det där med spel, vet du, och det dräller 7 miljoner olika kasinon nu för tiden. Jag fattar inte hur de har råd att ha alla de där kasinorna. Men hur som haver, så i alla fall så är det en reklam om något som heter 365. Reklam. När 365 startade hade vi en tydlig vision, säger han Mikael Persbrandt. En tydlig vision. Här kom det, reklamen. De har en tydlig vision. När vi startade med en tydlig vision. Det hade ju vi med. Eller hur? Har inte församlingen en tydlig vision? Det måste vi ha. Vad är vår vision egentligen? Att alla ska få tid att omvända sig. Alla. Alltså, läs Petrusbreven också. Jag säger det. Han skriver och berättar om att vi är levande stenar i ett andligt husbygge. Av levande stenar som förslipats till, Gud du förenar och bygga vill ditt heliga tempel med återsken av klippan Kristus, där du tagit varje sten. Han berättar Petrus om att det är jätteviktigt att lyda ordet i all evighet. I kraft av Guds ord, säger han. Och det är viktigt att lyda ordet. Det är viktigt att vi lyder evangeliet, säger han. Men mitt i alltihopa det här med uppmaningar och så, så kommer det också in det här sköna, mänskliga i Petrus. När han säger de här orden som jag ofta har tagit i mig, åt mig, när det kan vara jobbigt ibland. Han säger så här i första Petrus 5 och 17. Att ta nu och kasta alla era bekymmer på Herren. För han sörjer för er. Han landar så skönt i det mänskliga, Petrus. Kasta, ta aktivt nu och kasta dina bekymmer på Herren. För han sörjer för dig. Jag tycker det är så skönt alltså. Det är så skönt. Och i första Petrus 3 och 25 så säger Petrus att Jesus är era själars herde och vårdare. Han är era själars herde och vårdare. Vilka ord! Och så ska jag läsa till sist i Matteus 16 och 13.
Matteus 16 och 13 och framåt. Det står Petrus bekännelse som överskrift. När Jesus kom till trakten av Caesarea Filippi frågade han sina lärjungar: vem säger människorna att människosonen är? Ja, de svarar: vissa säger Johannes döparen, andra Elia och andra Jeremia eller någon av profeterna. Han sa till dem: och ni då? Vem säger ni att jag är? Och så kommer det Simon Petrus. Han svarade: du är Messias, den levande Gudens son. Jesus sa till honom: saliga du Simon Jonas son, för det är inte kött och blod som uppenbarat det för dig, utan min far i himlen. Och jag säger till dig, du är Petrus, och på denna klippa ska jag bygga min församling, och helvetets portar ska inte få makt över den. Jag ska ge dig himmelrikets nycklar. Allt som du binder på jorden ska vara bundet i himlen, och allt som du löser på jorden ska vara löst i himlen. Sen befallde han lärjungarna att de inte skulle berätta någonting för de andra att han var Messias. Lite motsägelsefullt kan man tycka att Jesus säger så. Men han ville att de skulle skynda långsamt, tror jag. Men Simon Petrus bekännelse: du är Messias, den levande Gudens son. Vem säger du att Jesus är idag? Är frågan till oss och alla som lyssnar. Vem är Jesus för oss egentligen? Du är Messias, den levande Gudens son. Petrus, han levde några år till, men sen så gav han sitt liv för Jesus. För han, tillsammans med 11, ja, de var 11 av lärjungarna, blev martyrer för Jesus. Dödar helt enkelt för sin tro. Nu smet han inte undan längre, Petrus, vet ni. Han var fylld av den helige ande. Men han korsfästes, säger traditionen, upp och ner. För han ville inte vara, han var inte värdig att bli korsfäst som till mästare Jesus. Utan han valde att bli korsfäst upp och ner, säger traditionen. Han gav sitt liv för Jesus. Han blev kallad vid sjökanten med sin brorsa: följ mig. Och så vet ni, livet gick ner, men det gick upp igen. Och idag så är han hemma. Han pekar på framtiden, vet ni. Och där är han idag, Petrus. Och tänk, om man har en tro, en levande tro på det här, då tror vi att vi ska få träffa honom en dag också i himlen. Eller hur? För han kommer snart till Jesus, som han sa, tillbaka. Och det mullrar mycket ute i vida världen nu, vet ni. Och det är vapenskrammel till och med nu. Men vet du om det bara är vapenskrammel eller vad det ska bli av det? Men människor är oroliga, tror jag. I alla fall när man bor på Gotland. Men kasta alla bekymmer på Herren, för han sörjer för dig. Ska vi möta Jesu blick här nu? Han tittar på dig idag med kärlek. Kom till mig, säger han. Du som arbetar och är betungad, jag vill ge dig vila i din själ. Jag vill ge dig vila. Hälsa och läkedom till ande, kropp och själ idag. Kasta dina bekymmer på Herren. Och ha blicken fäst på Jesus, trons upphovsman och fullkommare. Ha längtan att leva nära Jesus. Och fyll ditt hjärta med den helige ande. Be om den helige ande. Han vill fylla dig förstås, men du får öppna din mun och tala ut orden han ger dig idag. Tack Jesus för att du tog hand om den här fiskargrabben Petrus, och han blev en sån stor ledare, andlig ledare i ditt rike, Herre. Tack för att du vill ta hand om oss också, vi människor som ibland känner oss små och ynkliga och längst ner på botten som Petrus var.
Vi vågar inte ha en bekännelse kanske ens en gång kanske, men tänk att vi kan få det som Petrus fick och bekänna att du är Messias, den levande Gudens son. Du är min frälsare, min Herre. Tack Jesus för Golgata-dramat innehåller så mycket, Herre. Och tack för att du uppstod igen och graven är tom. Och hälsningen kommer till oss idag också. En särskild hälsning till oss som sitter där idag och alla som lyssnar. Hälsa särskilt till den och den. Tack Jesus. Och tack för löftet det var att när du lämnar lärjungen att du skulle komma tillbaka igen, Herre. Och tack att du snart är där, Jesus. Snart är vi där, Herre. Kom, Herre. Kom och vidra oss, Jesus. Med din kraft, Herre. Tack Jesus. Tack Jesus för Golgata. Tack för blodet, Herre. Tack för kraften i ditt namn, Jesus. Prisa dig, Herre.